Tänk er ett runt bord. Ett enormt runt bord där det får plats med 150 riddare samtidigt. Kanske ännu fler. Det runda bordet som kan ha getts till kung Arthur som hemgift när han gifte sig med den vackra Guinevere. Var och en av riddarna har sin plats runt bordet som Sir Lancelot, tapper och modig riddare. Sir Galahad, Sir Gawain, Sir Tristan. Han som blev kär i Isolde och Isolde i honom slutar sorgligt. Sir Kay och Sir Mordred, en trolös och förrädisk riddare, en rovriddare. Så här skriver en normandisk poet på 1100-talet. Arthur lät göra detta runda bord så att ingen av hans ädla riddare hade en bättre plats än sin nästa när de satt till bords. Och så att de dessutom kunde servera samtidigt. Därmed kunde ingen skryta med att han var för mer än någon annan. Tänk er så många tjänare det måste ha funnits för att servera alla samtidigt. Och så mycket mat på så stora fat. Kapuner, rapphöns, harstekar, lax och gäddor och vin och öl och fikon och nötter och mandel och mandelkakor och kanderade violer. Ja. Thomas Malory skrev i sin bok Mort Arthur, Arthurs död, att den 151:a stolen vid runda bordet var tillägnad den heliga graal. Den heliga graalen anses vara det kärl som Jesus serverade vin ur under den sista måltiden med lärjungarna. Det var hans blod de drack. Hans blod som utgjöts på korset för människorna. Riddarna av runda bordet söker lyckan under många otroliga äventyr. Men den viktigaste uppgiften är att finna den heliga graal. Det är mycket viktigt att någon riddare lyckas. Det är den yttersta prövningen. Men för att lyckas måste riddaren inte bara vara modig och tapper och ärbar, utan också en sann kristen. Allt smälter samman i graal. Gud, människan, alla.